Det här är Västmanlands Television, era lokala nyheter, fredag den 19 april. Team Mälarenergi laddar för SM-final, ur arkivet om gammalt snickeri och talanger visade upp sig på Kabbe. I måndags så gick ansökningstiden ut till höstens utbildningar på högskolor och universitet i Sverige. Och till Mälardalens högskola i Västerås och Eskilstuna så fick man i år rekordmånga sökanden. De har ökat med 9%. Och det är över genomsnittet för övriga universitet och högskolor i Sverige där ökningen är 6%. Mest sökanden har man haft till socionomprogrammet följt av internationella marknadsföringsprogrammet. Men också sjuksköterska, sjukgymnast och förskollärare är populärt att läsa till. Det här rapporterar P4 Västmanland idag. Nästa vecka så är det dags för SM-final i bordtennis för Köpingstjejerna i Team Mälarenergi. Första finalen hålls borta på onsdag kväll mot Eslöv. Den andra finalen den går av stapeln på fredag i Köping Arena. En eventuell tredje och avgörande final också på lördagen i Köping Arena. Och vi tog ett snack med en av tjejerna i laget, Daniela Moskowitz, för att se hur hon laddar upp. Jag mötte Mälarenergi förra året och spelade för Spårvägen och då förlorade vi, så nu hoppas jag att vi ska kunna vinna. Mm. Ni möter Eslöv i år, eller hur? Hur känns det? Det känns roligt. De har för ett väldigt bra lag, men vi ska kunna ta dem. Det känns jättebra och jätteroligt. Det är alltid speciellt att spela en SM-final, så jag ser fram emot det mycket. Ni ska ju åka iväg nu till helgen också och spela turnering i Estland. Skulle ni inte behöva tiden lite grann till vila eller någonting istället? Jag ska inte göra det för att jag har fått en liten överansträngning i knät. Så jag är hemma här och tränar lite lugnt och vilar mig till finalen. Mm. Ja, vi ser, du har ett litet bandage på dig. Ja, det hände för några veckor sedan när det blev lite värre. Så, men jag vet att bara jag tar det lugnt så kommer det bli bra. Vi laddar upp ganska vanligt, tränar på. 2 pass om dagen ungefär. Slipa på de viktigaste sakerna och mycket serv-retur-spel för att hitta känslan där. Och ja, mycket positivt. Ja, och vi här på Västmanlands Television kommer att direkt sända finalen som spelas på fredag nästa vecka från Köping Arena. Ni kan se den här i TV live alltså om ni inte tar er ner själva och heja fram tjejerna. Och nu till en nyhet som börjar gälla från och med nästa vecka, nu på måndag här i Lokal-TV. Ja, och till nyheten som då kommer börja gälla nästa vecka. För er tittare som har varit uppmärksamma så kanske ni har sett att jag kommer ha vissa andra prioriteringar framöver. Jag kommer gå hem och vara mammaledig. Och det innebär att jag kommer att passa över rollen som reporter och programledare till någon annan, nämligen till Juli. Juli, hjärtligt välkommen till Västmanlands Television. Du ska ta över här. Berätta lite grann, vem är du? Jag heter Juli, så månaden. Auguststjärna i efternamn. Brukar bli retad på skoj för juli, augusti. Och det är väl okej. Okay. Ibland retas jag tillbaka. Kommer från TV4 och SVT. Och är här nu. Och det ska bli jättekul. Mm. Vad kan tittarna förvänta sig av dig när du hoppar in här under, ja, i alla fall ett år framöver? Ja, ingenting. Nej, jag skojar. Nej, men precis det som ni ser i rutan varje dag idag. Nyheter som berör, underhåller, informerar. Och sen är ni hjärtligt välkomna att kontakta mig både på telefon och mail om ni har några nyhetstips eller saker som ni vill att vi ska ta upp. Så ring och maila nu! Ja, så ser det alltså ut. Från och med måndag så möter ni Juli här i rutan istället för mig. Men det är inte måndag än, nu är det fredag. Och fredag betyder att det är dags för Ur arkivet. Och idag sänder vi den tredje delen om det historiska Västra Mälardalen som spelades in 2005. Idag så besöker vi ett välkänt snickeri i Köping. Nyströmska gården består egentligen av två gamla ågårdar i Köping.
Det är den här röda gården, det är den Nyströmska gården, och den gula gården, det är den Broströmska gården. Och så sent som 1941 så slogs de samman, och då blev det alltså den Nyströmska gården utav alltihop. Nyströmman köpte den här gula gården då. Men det är två gamla gårdar, de är dokumenterade ända från 1635 egentligen. Och som de står nu så är de byggda omkring 1800 räknar man med. Man ser det på byggnadssättet bland annat. Sen snickeriet här nere är egentligen ett gammalt hus som är byggt 1871-72 av Johan Wilhelm Nyström som en bostad. Men eftersom han då började med snickeriet ungefär vid den tiden så blev det så småningom ett snickeri utav. Man tog ett rum först och sen tog man ett till och så tog man alltihop. Och så måste man också bygga ut huset. Ja, det här är familjen Nyström omkring 1907. Och det är de personerna som har betytt mest för snickeriet här. Familjen kom ju hit till gården 1815. Erik Jansson Nyström hette han som kom hit då. Och det var den första generationen alltså. Sen var man fem generationer här på gården. Men det var den tredje generationen som startade snickeriet. Och den som startade snickeriet var Johan Wilhelm Nyström. Alltså tredje generationens Nyström. Och omkring sig här har han då sina fyra pojkar. Det fanns en femte, Tyko, men han dog som gesäll i London. Där sitter hans hustru, Wilhelmina Katarina. Och där har vi Karls hustru, Anna Sofia. Och här har vi Wilhelm och Oskar. Annars var de ju flera som arbetade här naturligtvis. Det var fem, sex personer i början på 1900-talet. Så mycket som åtta på 1930-talet. Och sen gick det ut för. Till slut var Wilhelm och Oskar kvar ensamma här fram till 1980-talet. På den här verkstaden så gjorde man allting i snickeri kan man säga. Ifrån fönsterkarmar och dörrar till finaste möbler. Men det som är lite märkligt kanske här som vi har sparat, det är ju de här pastellagen. Och det var frågan om utsmyckningar på möbler, speglar och så vidare. De var populära framförallt under empirens tid i början på 1800-talet. Men hängde i ganska länge. Och sen kom de ur modet. Och då slängdes väl såna här saker på de flesta verkstäder, men inte här. Här bevarade man alla formar som vi har här bakom oss, där man gjorde de här pastellagen. Man gjorde ju också mycket i faner på det här snickeriet. Och fina möbler till exempel. Man kunde göra rokokomöbel om någon beställde det. Rokokobyrå och sådana saker. Och man gjorde en del saker i faner utav al. Alotsbord till exempel. Det är en gammal köpingsk specialitet från Sjörins dagar på 1700-talet. För övrigt så är många möbler på rådhuset gjorda utav Nyströmmarna. 1925-26 så byggdes ju rådhuset om. Framförallt inomhus, ja, även till det yttre. Och då fick blev det ett anslag på 25 000 kronor att utsmycka rådhuset. Det var mycket på den tiden. En tredjedel av det gick till det här snickeriet. Så att de har gjort till exempel ordförandestolar, fullmäktige stolar och såna där saker. Skåp och en mängd ting. Dörrar och fönster och allt möjligt på rådhuset. Och vi avslutar den här dagens sändning med att visa er lite bilder från dagens talangjakt som hölls på Karlbergsskolan i Köping. Och med det här så säger jag ett jättestort tack för mig. På återseende och ha en riktigt trevlig helg.
Ja.